Det är inte så många sekunder. Så får han förmodligen nu en bronspeng. Jag säger ja, förmodligen. Han slår Larsson. Men frågan är vad Oskar Svärd hittar på ut efter banan. För han är inte så där jättelångt efter. Men nu ser det tyngre ut då. För Svärd som är i precis samma stigning som vi sett Larsson alldeles nyss då. Sista knixen. Och det ser tungt ut då. Ja, här har vi. Nej, det blir ingen medalj idag för Svärd. Det kan vi faktiskt konstatera.